Välkommen till Våga se-webbinariet. Innan vi sätter igång vill jag påminna alla om chattfunktionen vi har, där ni kan ställa era frågor. I slutet av varje paneldiskussion kommer vi lyfta frågor ni ställt till våra experter. Att veta hur man bättre skyddar sitt barn mot sexuellt våld är inte alltid lätt. Många gånger vet vuxna inte vilka varningstecken de ska vara uppmärksamma på, hur de ska samtala med barnen eller var de ska vända sig för hjälp. Sexuella övergrepp kan ske inom alla livsområden för ett barn. Inom primärfamiljen, släkt och vänner, skola och omsorg, i egna relationer och online. Idag kommer vi ha fokus på övergrepp som barn utsätts för online. Vi kommer även lyfta vikten av bemötandet och stöd för barn som blivit utsatta och hur vi kan finnas där. Det kommer göras i två paneldiskussioner. Vi hoppas att alla ni som valt att delta i detta webbinarium kommer att ha stor nytta av kunskapen och verktygen som våra experter kommer att dela med sig av. Vi behöver ha mod och kunskap att börja våga se problemet för vad det är, så att vi kan ingripa ifall det värsta skulle hända. Webbinariet är gratis för alla er som valt att delta. Men vill ni stötta vårt arbete med att lyfta utsatta barns röster på ett mer konkret sätt, så får ni gärna swisha en valfri summa till 123-56-14-748. 123-56-14-748. Märk gåvan med Rädda små. Alla pengar går oavkortat till en utställning där vi lyfter utsatta barns röster. Nu sätter vi igång. Hej och välkomna till Våga se-webbinariet. Mitt namn är Rosby Balange och jag är er moderator idag. Och alla som har anmält sig till det här webbseminariet vet ju vad det handlar om, så jag tycker vi sätter igång direkt. Vi kan se en ökning av övergrepp mot barn på nätet. Detta enligt flera barnrättsorganisationer som bland annat ECPAT och Rädda Barnen. För många vuxna är det ett relativt nytt begrepp och ett onavigerat ämne när det kommer till sexuellt våld mot barn. Vad är ens ett online-övergrepp? Vad är grooming? Och vad kan föräldrar göra för att trygga sina barn online? Vi välkomnar nu Bengt Söderström, legitimerad psykolog och sakkunnig från stiftelsen Allmänna Barnhuset. Ja. Selma Kosso, ordförande och verksamhetsledare för Paraply. Caroline Engvall, författare och journalist, specialiserad på sexualbrott mot barn på nätet. Hon kommer vara med via länk. Och Farhad Mazi, verksamhetschef på föreningen 3SKB0. Ja. Varmt välkomna ska ni vara. Tackar, tackar. Jag tänkte att vi kunde börja lite grann med att prata om era respektive organisationer, vad de gör, och vi börjar med Selma. Varsågod. Tackar. Paraply är då en ideell förening som har funnits i 5 år aktivt i Sverige, och vi arbetar då med att förebygga sexuella övergrepp genom utbildning för yrkesverksamma bland annat. Även genom att skapa opinion, ta fram kommunikationsverktyg för barnen och även nu mera erbjuda stöd för utsatta och anhöriga. Så det är vad vi gör kort. Tack. Bra Paraply. Mm. Ja, men absolut. Lågt räknat är det 3 barn i varje klass som utsätts för sexuella övergrepp i Sverige. Och den här statistiken upprörde vår grundare Elaine Eksvärd väldigt mycket. Så det är en av anledningarna till varför vi heter 3SKB0, är just på grund av den här statistiken. För vi vill att det ska bli noll. Vi jobbar med att förebygga sexuella övergrepp överallt där barn finns. Och vi gör det genom att ta fram integritetsfrämjande insatser och brottsförebyggande insatser. Och just nu har vi 2 sådana. Det är förskolebrevet som riktar sig till förskolan och idrottsbrevet som riktar sig till alla idrottsföreningar i Sverige. Och vi arbetar också med att hålla utbildningar och föreläsningar. Så det är en del av vår verksamhet. Tack så mycket. Ja, vad spännande. Elaine Ekesvärd dyker ju upp senare i en hälsning. Ja, vad kul. Ja, Caroline, har vi henne på länk? Hej Caroline, välkommen ska du också vara. Jajamensan, jag är med er.
Caroline Engvall heter jag och är journalist och författare, som sagt specialiserad på sexualbrott mot barn på nätet. Har skrivit många böcker om ämnet, varav 14 år till salu var den första som kom 2008. Och så ägnar jag egentligen all min tid åt att utbilda och förebygga och sprida kunskap för att vi ska kunna rusta våra barn tidigt och förhindra att det överhuvudtaget sker sexualbrott på nätet. Driver organisationen Safe Selfie Academy bland annat, som också utbildar i skolor och idrottsföreningar. Kanon, tack så mycket. Och Bengt? Ja, Bengt Söderström heter jag, psykolog, har jobbat med sexuella övergrepp mot barn i flera decennier. Men sen 4-5 år så är jag på Stiftelsen Allmänna Barnhuset. Vi är en statlig stiftelse, styrelsen utses av regeringen, vi har funnits väldigt länge. Jobbar med att sprida kunskap om, till de som arbetar med socialt utsatta barn av olika slag. Och ett av de områden vi jobbar med är de som utsätts för våld eller sexuella övergrepp. Och jag jobbar som sakkunnig i det området där. Vi har egna forskningsprojekt, stöttar andra forskningsprojekt och sprider kunskap till de som jobbar med barn. Wow, vilken expertpanel. Jag blir helt överväldigad. Det sitter mycket expertis här, många år som jag gemensamt mellan er. Jag kan tänka mig också att mycket av det ni gör går in i varandras och stöttar upp varandras jobb också på olika sätt. Både medvetet och omedvetet gör ni det säkert. Då skulle vi kanske börja med att kolla på frågan, vad är definitionen av det vi pratar om? Vad är ett onlineövergrepp? Vad är grooming? Jag tänkte faktiskt ställa den frågan till Caroline om du vill. Börja besvara den frågan så fyller vi i här i Stockholm. Är du i Stockholm också förresten? Ja, jag befinner mig lite norr om Stockholm, norr om Norrtälje just nu finns jag. Ja. Vi ska prata om grooming, då handlar det ju om personer som tar kontakt med barn i sexuellt syfte. Och de övergrepp vi ser på nätet idag, det kan handla om bakgrunder som rör att man lockar eller bekräftar barnen till att göra det man vill. Men det kan också handla om rena hot mot barnen. Och de brott som kan komma i fråga är bland annat utnyttjande av barn för sexuell posering. Det kan handla om ofredande, olaga hot, förtal möjligtvis, men också våldtäkt via nätet. Och det handlar ju alltså om att barn tvingas utsätta sig själva för sexuella övergrepp och skicka bilder och filmer till sina förövare. Och det var grooming? Ja, det är flera olika brott här som jag nämnde. Och ja. Det handlar ju alltså om, idag kan vi döma personer för just också våldtäkt, även om det har skett via nätet. Även om personen inte har haft fysisk kontakt eller befunnit sig i samma rum eller ens i samma land. Men det handlar om att man tvingar en person att utsätta sig själv för övergrepp, alltså penetreras på olika sätt och skicka de här filmerna eller bilderna. Just det. Om jag får bara lägga till också på det du sa, Caroline, om grooming. Det är ju liksom en manipulationsprocess som man tillämpar på ett barn. Då. Det kan vara i form av relationsbyggande med barnet, bekräfta barnet, ge barnen uppmärksamhet och kanske kärlek som den behöver där och då. Allt liksom i syfte för att närma sig ännu mer sexuellt med barnet. Så att man successivt börjar liksom introducera barnet till sexuellt språk eller beteenden. Allt liksom för att bryta ner barnets gränser och motstånd för att kunna närma sig barnet lite närmare och kunna begå sexuella övergrepp, antingen online eller i verkliga livet. Men som Caroline också nämnde så ser vi liksom att det går betydligt mycket fortare nu. Man lägger inte så mycket tid på att manipulera barnet. Förut kunde det vara i månader. Nu sker det betydligt mycket fortare. Bland annat genom hot. Att jag vet var du bor, skicka dina bilder. Alltså det går liksom rakt på sak. Så vi ser båda delarna. Jag tänker man kan också växla från den här fokus på vad som är brott och beskrivning av brott som vi hörde här. Utan det är egentligen ingen skillnad mot hur de som förgriper sig barn har gjort förut heller. Jag tänker förut stod man och tittade på en skolgård och tittade vem ville ha godis eller vem ville bli bjuden på sprit eller vem ville följa med i bilen här. Så nu är man på nätet och har mycket större möjlighet att må många och kan vara mer snabb och rak på sak, för att man ställer man de här frågorna till 200 barn så får man alltid någon som börjar prata med en och börjar kunna nysta sig in. Och som sagt, man kan vara snabbare och mer rak på sak. Så att det är, och jag tror det är nyttigt som förälder att tänka det. Att det här är ingen skillnad. Det är bara det att det försiggår på nätet där jag har mindre koll. Jag tänkte bara fylla i där. Att det, jag håller helt med. Och vi brukar prata om att det är en stor del av grooming är smickerfällan. Liksom. Det är, man föröver använder sig av just smicker för att
få barnets uppmärksamhet. Och sen kan ju den övergå till hot, eller så börjar den med hot. Så det är hela tiden, och då går det tillbaka till var ska man sätta stopp för det här? Och där ser ju vi att man måste börja med de vuxna. Varje vuxen som ger en skärm i handen på ett barn har ett ansvar att också informera om de faror som den här apparaten för med sig, som nätet för med sig. Och det är egentligen skrämmande hur vi vuxna föräldrar är mer måna om när vi ger ett barn dess första cykel. Vi liksom ger en åldersanpassad cykel, vi har stödhjul, vi har hjälm, vi har ringklocka. Vi berättar för barnet att hur man ska cykla, var man ska cykla, vad man ska tänka på faror, det kanske kommer en bil. Men i snitt så ger vi en telefon, en skärm i ett barns hand när de är ett år. Vi berättar ingenting om vilka faror som finns där. Och här behöver vi ju liksom vi vuxna. Det är vårt ansvar att dels bli medvetna om att det finns faror. Och dels lära våra barn om de här farorna. Så det är verkligen liksom, hur förebygger vi de här groomingen? Och, ja. Så det verkar som att grooming är lite inkörsporten här, och det är verktyg, den manipulationen som vi pratar om, som leder då till, eller det kanske finns en baktanke till ett då brottet övergrepp längre fram. Ja, och det är också, det är inte sådär så att det är tydligt, här kommer en främling, jag ser att det är någon som jag inte känner, utan det är, ofta är det ju också dolt. Det är någon som låtsas vara ens bästa vän i ett spel man håller på och gamar på, och man blir kompis med den, man kanske blir kär med den, man kanske tycker att det här är fri, man tror man har ett förhållande, man delar chattar sexigt, man delar sexbilder, tycker det här är jättespännande, och så plötsligt visar det sig att det här är någon som gör det här med 100 barn, och är en helt annan än jag trodde, och man känner sig både sviken, sorgsen, ledsen, övergiven. Det är inte det där liksom fula gubben, och sen ser man att det är den. Och det är också som förälder har man ju mer koll på de vänner till barnen som man ser. Kompisar som kommer hem, kompisar i skolan. Men de här vännerna som min son eller dotter har i soffan bredvid mig, som sitter med telefonen och surfar runt och spelar spel. De vännerna är lika viktiga, och de känner inte jag. Jag kan inte vara med i dialogen, vara med och skiffra av liksom. Är det här verkligen någon som vill det? Håller de på? Var det liksom riktigt schysst det där som den betedde sig? Ska du verkligen sprida det där? Ni skrattar åt vidare. Tänk om någon blir ledsen. Alltså det här man gör med andra kompisar för att bygga motståndskraft mot att bli lurad, utsatt, utnyttjad. Vi är inte med på nätet på samma sätt eller i mobilen. Och där, vi behöver mer aktiva, både varna men också med, tänker jag. Nej, men jag håller helt med dig. Och just det här att vara med. Jag tycker det är skrämmande när jag ser föräldrar som använder en skärm som barnvakt. Som liksom ersättning för en barnvakt. När man låter barnet kanske 1, 2, 3, 4 år gammal sitta helt själv. Det är egentligen skrämmande, för mig så signalerar det att den föräldern är själv inte medveten om vilka faror som finns. Jag tänker så att grooming, alltså manipulationsprocess, kan ju också tillämpas på föräldrar och vuxna i barnens omgivning, just för att finna det här förtroendet. Sen är det kanske svårare online, för man kommer inte i kontakt med vuxna på samma sätt. Ja. Men att man liksom måste tänka på det, att de vuxna i ens omgivning kan också använda grooming på oss som vuxna, för att liksom kunna närma sig de barn som finns i vår närhet. Absolut. Karin, du öppnade ju frågan och du fick definiera upp den lite. Nu har du hört panelen här. Vad skulle du tillägga på det här som har sagts? Ja, men jag tänker många saker här. Tack för era kommentarer. Jag tänker också att visst ska vi informera om faror förstås. Jag är den första som vill propagera för det, eftersom jag ser de mörka sidorna. Men vi behöver ju också vara aktiva i att bekräfta barnen i den fantastiska värld som nätet också är för dem, i kunskap, gemenskap och underhållning. Det vill säga att vi behöver vara starka i att inte skuldbelägga barnen för den där de ju ska få ha en trygg vardag i. Utan vi behöver vara nyfikna och engagerade, precis som ni säger. Och jag tänker också att vi behöver ha det här i huvudet, att vi behöver vara medvetna när vi pratar om barnen, om skammen i att själv ha varit delaktig i sina egna övergrepp. Att själv ha tagit de här bilderna, själv ha skickat dem, för att man kanske var kär eller man kanske behövde den här bekräftelsen just då. Så det kan vara väldigt lätt för vuxna att bli rädda förstås, chockade över det vi får höra eller det barnen berättar.
Men vi behöver också medvetna om att barnets historia vi kanske täpper till dem väldigt effektivt genom att reagera starkt eller bara prata om farorna. Jag tänker också, du pratade om Bengt, att övergreppen idag, de finns på nätet och de har funnits i alla tider, men konsekvenserna blir ju helt annorlunda när de också sker på nätet, i och med att spridningen är en extra faktor i det här, och att oändligheten, att bilderna och filmerna kan dyka upp precis var som helst och när som helst. Det visar ju också studier från Barnafrid vid Linköpings universitet, att bilder och filmer där det finns dokumenterade övergrepp så mår barn mycket sämre än andra barn som utsatts för fysiska övergrepp där det inte finns bilder dokumenterade. Det är verkligen sant, Caroline, och det är också det att det blir allt fler barn som vi tack och lov hittar, som inte själva bestämmer sig för att nej, det här var inte bra, nu ska jag berätta för någon att ta hjälp det här, jag vill ha hjälp med det här, någon har lurat mig på nätet, utan det är fler och fler barn som vi hittar som inte har velat avslöja eller inte är beredda att prata om det, utan som får veta att nu har vuxna sett det här som jag skäms för och inte förstår och har varit utsatt för. Och det är superviktigt det du säger, Caroline, att inte skuldbelägga, utan det är fan med den som lurar unga på det här sättet som ska skämmas, ingen annan. Och det, kan vi ta det till oss som föräldrar, så har vi kommit långt på lång väg, tycker jag. Ja, och jag tänker också bara lägga till det, absolut tänka på skulden och skammen som barnet bär, men också att den här förövaren kan också vara en viktig person för det här barnet, hur konstigt den kan låta, för det kan vara en, liksom, en relation som förövaren har byggt upp på så vis att det har blivit en viktig person för det här barnet. Och då är det viktigt att i samtal med barnet inte liksom skrämma barnet genom att säga förövaren ska straffas eller hamna i fängelse eller så. För barn vill ju inte att någon ska fara illa ut, framförallt inte på grund av dem och det de berättar. Utan man måste tänka på att det kan vara en viktig person för barnet, så man måste ta hänsyn till i samtal med barnet för att inte skrämma barnet i tystnad ännu mer. För det kan ju hända. Mm. Jag håller helt med. Bara liksom ett konkret tips till dem där hemma. Det är ju... Instinktivt så reagerar vi ofta med att säga, är det verkligen sant? Har det här verkligen hänt? Och det kan ju skapa skuld och skam hos barnet. Så mitt tips till er, det är, kör snarare, vad modig du är som vågar berätta det här. Vill du berätta mer om vad som hände? Alltså bara det här att bjuda in till ett samtal, det tror jag är väldigt viktigt. Att skapa den miljön hemma, att man vågar prata om jobbiga saker. Mm, så det här pratar vi lite om ett safe space och bemötande, och sen som Caroline och Bengt också varit inne på, eller ni andra varit inne på, det här med skulden och skammen, skjuta det ifrån barnet. Och... Ja, men det handlar om att ta bort vapnet som förövaren har. Mm. Och förövarens vapen, det är hotet. Ja. Hotet om att jag ska berätta för dina föräldrar, hotet att jag ska skicka det här. Men om man har den här miljön hemifrån, att det är okej att prata om det, om föräldrarna vågar prata om de här sakerna och säga, men vet du vad, jag vet att det här förekommer. Händer det dig, kom till mig så hjälper jag dig. Mm. Så då försvinner, då förövarens vapen, det är liksom, det är avväpnat. Det är intressant. Och om vi går vidare på den här frågan, för nu pratar vi om det, det verkar ju vara ganska stort. Hur stort skulle du säga att det här är idag? Bengt, vad säger du? Ja, vi vet hur stort det var typ för 5 år sedan. Vi gjorde en stor undersökning från Stiftelsen Armada Barnhuset ihop med Karlstad universitet och Linköpings universitet. Hur många som i olika enkäter i gymnasiet, högstadiet svarade att de hade varit utsatta för sexuella övergrepp överhuvudtaget. I snitt kan man säga att det är under hela uppväxten är det en av fem barn. För tjejer kanske är det 30%, för killar kanske 10% som är med om någon slags sexuell kränkning under uppväxten. Allt ifrån en enstaka gång, mindre allvarligt, till grova, långvariga övergrepp. Så. Och av dem kan vi säga att cirka en fjärdedel handlar om att det här hände bara på nätet, ingen annanstans. Och det var då typ 5 år sedan. Nu håller mina kollegor på att räkna på en undersökning som precis genomförts. I sommar kommer vi att veta, har det här ändrats de senaste 5 åren? Så de håller på att titta på de data och räkna på det, får vi se vad de kommer fram till. Vår känsla som vi har från olika rapporter är väl just att det här att det ökar, eller att antalet övergrepp ökar nog inte, men att fler förflyttas till att vara på nätet. Och nackdelen som Caroline lyfte så förtjänstfullt är ju att blir man utsatt på nätet, då finns det bilder som sen kan leva vidare och spridas och som kan göra att man mår dåligt på lång sikt och faktiskt mår mycket sämre. Sen vet vi också att vi får rapporter från polisen som spanar på dem som grovar på nätet.
och i deras chattforum där de ger tips till varandra hur man ska göra. De har sett en ökad aktivitet de senaste tiden, hör vi talas om. Och det är delvis liksom covid-relaterat, att man går rykten att världen över sitter unga mer framför skärm nu än de har gjort tidigare. Och, så att, och vi vet ännu inte om det får genomslag hos barnen, men tack och lov är det fler som anmäler sexuella övergrepp via nätet. Och det tror jag är en ökad medvetenhet snarare än att vi vet att det ökat eller inte. Men som sagt, vi vet mer i sommar. Vi vet mer i sommar, men ett av fem alltså. Ett av fem barn är på något sätt, och andra sidan kan man vända på det, att fyra av fem växer upp utan att någonsin bli kränkt sexuellt i Sverige. Ja, och jag tänker apropå hur stort problemet är, jag tänker att efterfrågan vet vi är väldigt stor efter barn och övergreppsbilder på barn. Och jag fick till mig att under lockdown-månaden i England bara så var det, gjorde man 8,8 miljoner försök att komma över övergreppsbilder och material på barn. 8,8 miljoner försök i bara England att komma åt övergreppsmaterialbilder på barn. Och det är ganska stor siffra och skrämmande för ett land. Då kan bara tänka oss världen över. Och alla övergreppsbilder är ju ett barn bakom minst som har blivit utsatt på antingen online eller i verkliga livet. Mm. Jag skulle vilja fylla på där och säga att det här är en jätteakut fråga. Det är nog en av de största samhällsproblemen vi har idag. Folkhälsoproblemen som inte får den uppmärksamheten egentligen skulle behöva. När vi pratar om de här siffrorna, en av fem eller SBUs siffror över en av tio, så de är lite färre. Men så är det ju, det är så många. Det är så fruktansvärt många. Under 2019 var det 3600 anmälda våldtäkter mot barn. Det är tio om dagen som utsätts för våldtäkt. Ett folkhälsoproblem i Sverige definieras om en hälsotillstånd finns i 1% av befolkningen. Här har vi ett problem som finns i nästan 10-20% av befolkningen. Och hur mycket resurser får den? Nästan ingenting. Det här är så akut och det måste börja göra. Men vi måste göra någonting åt det här nu. Och det är inte bara vi i detta rum, utan det handlar om alla våra myndigheter. Det handlar om alla där hemma, alla vuxna. Så väldigt vanligt förekommande. Och Caroline, har du något att tillägga på det som är sagt? Ja, polisen själva brukar säga att anmälningsbenägenheten på den här typen av brotten är 3-4%. Just eftersom barnen skyller så mycket på sig själva så vill de inte berätta, och de vill ofta inte ens berätta när polisen kommer hem till dem och har identifierat dem på de här bilderna. Så att det säger ju en del också om hur stort mörkertalet är. Att polisen ofta får, det här är stora ärenden som ofta tenderar att svälla. Och självklart så behövs det mer resurser. Jag var med i Veckans brott i höstas och avslöjade en rapport från NOA som i princip sågade hela polisens interna arbete mot sexuella övergrepp mot barn på nätet. Så det finns en del extremt engagerade utredare, men det är en generell brist på utredare och it-forensiker i hela landet och ärenden läggs på hög. Så här behöver vi verkligen samarbeta för att polisen ska få riktade resurser till de här brotten mot barn på nätet. Ja, en spontan tanke jag får när du säger det är att när man pratar om att det finns extremt engagerade någonting, så oftast i branscher där det inte finns resurser. För det är då man behöver prata om engagerade fritidsledare och sånt, och de som brinner för frågan. Och bara det med en varningsklocka, att man måste vara engagerad för att det ska hända någonting och att man inte bara gör sitt jobb. Då är vi inne lite grann på den frågan. Jag hade ju en fråga som jag ville ställa lite längre fram, men vi är lite inne på den, så vi kan faktiskt fortsätta. Myndigheter, vi är inne på polisens arbete, och vad säger ni där? Jag slänger upp frågan så vagt som att det säger myndigheter, säger jag bara. Selma, vad säger du? Tack för den. Jag tror att vi alla kommer att ha någonting att säga till om det, men jag vill ändå tro att de flesta som arbetar eller möter barn kan erbjuda adekvat liksom hjälp och stöd. Det är min förhoppning. Men jag vet ju också att det råder ganska så stor kunskapsbrist i liksom ganska många yrkesgrupper som bemöter barn kring det här, alltså de här fallen och ämnet liksom sexuella övergrepp på barn. Och framförallt att det råder väldigt mycket rädsla inför att möta det. Att ställa frågorna som inte är så stora, men liksom man är rädd för svaret och hur man kommer att hantera det. Så jag vill gärna se liksom
att alla yrkesverksamma som har med barn att göra på ett eller annat sätt ska ha utbildning i det här. Det ska vara obligatorisk utbildning liksom, i deras yrkesutbildningar. Det ska inte vara frivilligt, utan det ska vara obligatoriskt så att alla vet hur man bemöter ett barn och hur man kan utreda på rätt sätt och liksom allt det här. Så att vi snabbt som möjligt kan liksom utreda och erbjuda barnstöd och hjälp som de förtjänar att få. Samma sak med poliser, mer resurser till poliser för att liksom kunna utreda det här, för det är tunga ärenden vi pratar om, det är liksom inget enkelt. Så all respekt till de poliserna som gör det. Och jag tänker också rättsväsendet. Personligen så vill jag se hårdare straff för personer som begår brott. Och framför allt återfallspreventionsprogram som är hållbara och adekvata, för att vi vet att de här personerna liksom begår övergrepp när de släpps in. Så jag vill se strikta, hållbara återfallspreventionsprogram för personer som har blivit dömda för de här brotten. Så det är lite det jag är inne på. Nej, men det är jättebra det du säger och jag håller med. Och jag vill tillägga att jag tänker, nu är ju inte kanske skolan en myndighet, men det är en väldigt viktig arena där majoriteten av alla barn befinner sig. Och liksom, förskola är det första arenan ett barn möter och där har vi själva arbetat med förskolebrevet och det finns många andra bra aktörer som också jobbar med att få barn inom förskolan att lära sig om sina kroppsliga rättigheter och gränser. Och där ser vi ju att nästan alla barn som går i förskola kan stopp min kropp eller min kropp är min eller den typen av retorik. Men sen kommer man hoppet till grundskolan och där finns det ingenting utav det. Så allt det här som man kanske, det fundamentet som man bygger inom förskolan, det fortsätter inte grundskolan med. Och här behöver grundskolan verkligen ta vid och ta ett ansvar för det här. Nu finns kroppslig och personlig integritet inskrivet i läroplanen för förskolan, men det här saknas helt i grundskolans arbete. Och det här ser vi att där kan grundskolan göra jättestor insats. Speciellt när det kommer till de här digitala liksom övergrepp och grooming och förebygga det. För det är ju oftast i första klass, andra klass som barnen får sin första mobiltelefon också. Vi jobbar själva nu med ett projekt som heter Grundskolebrevet tillsammans med Paraply just för att ta fram metoder för hur grundskolan kan arbeta med det. Så jag hoppas att det blir verklighet av det. Det kommer en ny läroplan 2022 är nu på gång. Där har de försökt skriva in mer kring samlevnad och sexualkunskap. Men jag tycker inte det är tillräckligt. Vi brukar efterlysa också det här med att göra det obligatoriskt. Det är så märkligt att vi har elevhälsovårdsundersökningar. Man frågar om vad har du för kompisar, vad gör du på fritiden, motionerar du, röker du, dricker du? Så här, man frågar inte om är det någon som brukar slå dig, någon som brukar röra din kropp som du inte vill, är det något du har problem med, kompisar och sex och annat. Man frågar inte de frågorna obligatoriskt, det borde vara lika självklart som något annat. Och överhuvudtaget när man möter en myndighet, första gången man kommer på SOS, när man hamnar på barnpsykiatrin, man tar anamnes, det här borde ingå, inte bara som något man frågar i telefon till föräldern och kryssar ja nej, utan man återkommande frågar om det här som man frågar om allt annat. Det är ett långt jobb framför alla myndigheter tycker jag. Och jag tänker, det får inte, för det, de fallen vi hör har gått bra för, där de har fått hjälp, har det oftast hängt på att den person de har mött har de haft tur att möta. För just den personen var en engagerad eldsjäl som valde att vara insatt i ämnet och kunde bemöta barnet. Och så kan vi inte ha det för övriga barn i Sverige som möter ändå socialtjänstanläggare och många andra liksom kuratorer och allt vad det är. Utan det ska inte hänga på turen huruvida barn blir hörd, bekräftat, sett, trott och får hjälp och stöd. Så jag tycker det är jätteviktigt liksom att vi har det med oss. Caroline? Tack för era kommentarer och engagemang. Och Selma, jag skriver under på allt det du sa om utbildning till rättsväsendet bland annat. Jag tänkte bara fylla på lite där med hårdare straff. Absolut så ska det vara hårdare straff. Det vi pratar om idag, där barn alltså tvingas posera på bilder och filmer, det är ju i princip bötesbrott. Det handlar om utnyttjande av barn för sexuell posering, olaga hot, ofredande. Allt det är i princip bötesbrott. Och det gör ju att de här personerna som är misstänkta går fria i väntan på rättegång. Man kan inte använda tvångsmedel. Men däremot om man kan döma folk för våldtäkt till exempel via nätet, vilket ju Sverige har varit ett föregångsland i, så är det ju minst 2 år i straffskalan. Och det gör att dels skickar vi en signal vilken typ av grovt brott mot ett barn det här faktiskt är. Men man kan också
utredningar går undan på ett helt annat sätt. Och därför är det också viktigt att vi får upp straffen, inte bara för att få bort de här personerna från nätet som arena. Men också förstås förebyggande. Det får inte vara upp till enskilda eldsjälar inom skolan till exempel att ha det här på sina axlar, utan det här ska ju vara ett ämne som engagerar oss alla vuxna. Och jag skriver ju också barnböcker om det här ämnet, serien Nollan och nätet, som tar upp den här problematiken. Vår superhjälte Nollan som läsålder 6-12 år. Så det förebyggande arbetet pågår ju, och ni alla som finns i det där rummet gör ju också strålande arbete. Det är ju också någonting för oss alla, tänker jag. Det här med att inte, det är så lätt att tänka att någon myndighet ska göra något åt det här. Det, vi behöver ju sluta göra skillnad på sånt som handlar om grov kriminalitet. Det vi kallar för grov kriminalitet, som handlar om att män skjuter ihjäl män i princip. Mm. Och att det är som vanligt när det handlar om barn, det får lägre prioritet. När det handlar om sexualitet, det som är nära sex, så är det lite skämmigt och man vill gärna undvika det. Och det kommer liksom längst ner på prioritet. Vi behöver lyfta det alla, hela samhället, och kräva förändringar, men också förändra oss själva i hur vi uppmärksammar, hur vi lyssnar på våra barn och hur vi lägger oss i det som barn är med om på nätet. Jag tänker någonting jag vill säga till alla som berörs av det här, och det är ju väldigt många, det är att vi måste sluta ducka för problemet och istället ena oss i det och verkligen driva det här tillsammans. För att det går inte att säga en myndighet behövs, vi behövs allihopa, och framförallt civilsamhället så som liksom många av oss här är. Och driva den här frågan tillsammans. Så det här med samverkan ska inte vara svårt och är inte svårt, utan sluta ducka och liksom fortsätta driva det här tillsammans i, som en gemensam kraft helt enkelt. Och med det sagt lite grann, vilken samhällsaktör skulle ni säga är den som har störst förmåga, om man talar förmåga egentligen, att få stopp eller bidra mest till utmaningen, till problemet? Få stopp här och nu, tänker jag. Då handlar det jättemycket om de som tillhandahåller de här plattformarna som möjliggör spridning och gromedia online. Det behöver liksom alla som ordnar spel, alla som. Och det där pågår en hel del jobb, och också polisen är inblandad och driva på det, och andra organisationer också, att man försöker jaga och stoppa de här möjligheterna att få tag på. Det känns ju akut det mest, men ska vi få stoppa det på sikt, då tänker jag det är de här sakerna vi har pratat om, att hela samhället behöver lyfta sin medvetenhet. Just det, allt ifrån lagstiftare, utbildning, kompetensutveckling, våldsprevention, eller brottsprevention. Ja. Här är två som är ordet samtidigt. Ja, jag tänkte bara fylla på där, det du säger Bengt, är att många av de här social media-plattformarna har ju liksom åldersgränser av en anledning. Och jag vet föräldrar som struntar i de åldersgränserna och kanske skaffar olika konton för sina barn i alla fall, för att man har ju sin familj där man har släkt, där man vill kunna lägga upp bilder, dela och ha sig. Men att vara medveten om vad det faktiskt innebär, vilken fara man utsätter sitt barn för. Och hålla koll på det, att så här, är det en plattform där det finns möjlighet att ta kontakt, då är det en väg in för en pedofil, en förgripare. Mm. Och vad gäller samhällsaktör, jag tror att vi kommer säga samma sak, och det är, där är vuxna, föräldrar är den samhällsaktör som kan göra störst nytta genom att vara medveten, vara påläst och informera barnen om de faror som finns där. Mm. Och jag tänker att alltså, vi i civilsamhället är ju väldigt starka i det här, för att jag som har drivit det ganska länge, och jag vet att ni också har gjort det, och många andra som kommer komma hit idag. Vi behöver ju liksom medel för det här, och jag känner så här att vi finns inte på kartan, alltså det här ämnet finns inte på kartan i regeringsform. Alltså man pratar inte, man avsätter medel för olika andra liksom problemområden, men inte övergrepp mot barn specifikt. Så det är också något som jag skulle vilja liksom lyfta och säga, att vi behöver medel för att göra det arbete vi gör idag. För många av oss gör det på volontär basis. Och vi gör det superbra, jag menar bara det här idag är allt på volontär basis. Men tänk vad vi skulle kunna göra om vi fick medel för det och liksom kunna driva det på heltid på ett annat sätt. Så avsatta liksom medel och handlingsplan egentligen för hela Sverige, exakt, på regeringsnivå. Vi väntar ju ändå på den här nationella strategin mot våld mot barn. Exakt. Vi väntar och hoppas att den kommer snart. Ja. Ja, så jag håller med, och jag hoppas att den här handlingsplanen kommer snart, och att det också kommer med en säck med pengar.
för att kunna genomföra den här handlingsplanen, för annars så är den helt verkningslös. Så en handlingsplan från regeringshåll och med resurser, ja, helt enkelt. Och vi varit inne lite grann på frågan om appar och spel och så. Mm. Karin, jag vet att du har skrivit en del om det. Vad skulle du säga? Vilka appar pratar vi om? Eller vad för slags appar är det, om du inte vill outa app till, eller varumärkena? Men vad för slags appar pratar vi om här, där man når barn? Ja, jag behöver inte outa någonting, eftersom överallt där våra barn finns, där finns också de personer som inte vill dem väl. Och det gäller spel, det gäller sociala medier, alla ställen där man kan agera tillsammans med andra. Och det behöver vi vara medvetna om, att så fort vi ger våra barn tillgång till hela världen, så har också världen tillgång till våra barn. Men om jag bara får haka i lite vad Selma sa återigen, när vi pratar om vilka som har stor makt att kunna agera i det här, så är ju också nätet så fantastiskt, eftersom vi alla har möjlighet att tagga in politiker i våra sociala mediersamtal. För när politiker förstår att det här är ett ämne som är på folkets agenda, då kan det också hända någonting med resurserna. Så jag vill bara fortsätta uppmana er att skicka in lite kraft i civilsamhället här, att fortsätt arbeta framåt och sprid ordet på era sociala medier. Också om det här förstås seminariet som ni har sett idag. Ta med er någon liten detalj och lägg på era sociala medier och fortsätt sprida. Det är valår nästa år, så att... Nej, men absolut, det görs ju en hel del bra saker, men det skulle behöva göras ännu mer. Och liksom, det jag också vill verkligen att alla vuxna där hemma ska ta till sig, det är att många är rädda för att prata om sexuella övergrepp eller prata om att det finns förgripare online, och säger saker som att men mitt barn är så litet, det är för tidigt att prata om det. Men då ska man komma ihåg att en förgripare, en pedofil, tycker det är aldrig för tidigt att ha kontakt med ditt barn på nätet. Får jag bara flika in här, om ni hör mig? Ja, vad bra. Jag vill bara säga så att ordet pedofil just, vi vet ju inte att pedofil handlar ju om ett sexuellt tändningsmönster på barn, och det är inte alls säkert att alla som förgriper sig på barn via nätet är pedofiler, det vet inte vi. Så att just att prata om att de som förgriper sig på barn kan vara ett bättre ord att använda, eftersom det kan också vara jämnåriga, det behöver vi veta om. Så att vi är också försiktiga med vilka termer vi använder när vi pratar om också de som förgriper sig på andra via nätet. För kan också vara jämnåriga, precis. Absolut. Just det. Och det är inte säkert att de har ett sexuellt tändningsmönster mot barn, utan det kan handla om makt eller en ensamhet, eller att man vill testa gränser. Eller ekonomiskt, att man säljer sina barn för att man är fattig. Det finns också. Just det finns flera incitament och flera olika slags... förövare, ja. Det är kanske det som är benämningen, det som förgriper sig på barn. Apropå då föräldrarnas roll och tittarna där ute som ska kunna påverka politiker, bland annat har vi pratat om, som sitter med resurserna och företräder oss, så har vi faktiskt lite frågor. Så jag tar fram min telefon, WhatsApp får jag frågorna in via. Vi har varit inne på den frågan. Hur ser ni på att eventuellt införa åldersgräns på sociala medier, är en fråga jag har fått från publiken, får vi kalla det. Ja. Ja. Vem vill börja svara på den? Åldersgräns på sociala medier? Det finns ju redan. Ja, då handlar det snarare om att efterlevnaden, ja, precis, så det är väl upp till oss föräldrar. Det är lätt att tycka vad alla andra föräldrar borde göra, börja med det själv skulle jag säga. Just det. Börja med dig själv. Föräldrarna ska verkligen kolla igenom apparnas åldersgränser och vara striktare mot sina barn helt enkelt. Att det är den här gränsen som gäller. Det är lite som Karin var inne på förut. Ja, eller snarare att det är individanpassat skulle jag säga. För det finns ju en del barn som verkligen har nytta av sina sociala medier på många olika sätt. Men däremot att man rustar i god tid och är medveten som vuxen om vad som kan hända och tar det på ett nyfiket och engagerat sätt. Jag håller med Karolina helt och hållet att det behövs någon form av åldersanpassade eller mognadsanpassade mobiler. Och jag menar, vi har ju åldersanpassade saker för allt annat, men här har vi en apparat som basically, oavsett ålder använder du samma apparat och samma sociala medier. Så här skulle det behövas mer verktyg. Det finns ju vissa som porrfilter. Man kan liksom säkerställa liksom brandväggar och sådär. Men det behövs liksom mer åldersanpassning för mobilen. Och jag tänker nog trycka på det där. Jag håller med om alla möjliga IT
lösningar som man kan ha för att skydda barnen, men vi får inte ta ifrån vikten av vuxnas närvaro. Nej, alltså absolut. Som förälder, som vuxen i barnens närvaro, det är så viktigt att vara närvarande och aktivt närvarande och sätta sig in i de här ämnena och veta vad är det mitt barn kan råka ut för och skapa liksom en miljö och atmosfär där det är okej att prata om det här. Så alla appar i all ära och IT-säkerhetslösningar, men de hindrar kanske barnen från att komma ut till de här apparna, men det hindrar inte förövarna att försöka nå barnen. Alltså det är ju lite det jag tänker på också. Så, och som jag tror du sa, Caroline, att där barn finns så finns ju förövare. Och det spelar ingen roll om det är på lekplats eller i fysisk form eller om det är på app, alltså spel och så. Och vad är det? Vad är det? Närvaro? Berätta lite tydligt. Och vad ska vi faktiskt sitta med? Titta lite grann i skärmen, fråga lite, peta själv lite och engagera sig. Ja, alltså dels det, och att du berättar för mig vad du har sett idag på nätet, vad har du gjort idag, hur har dina kompisar det, alltså hela, har det här liksom inkorporerat i det vardagliga samtalet och inte någonting som kommer från en blå himmel där barnen liksom kan bli chockad och ställd, utan liksom mer hela tiden prata om kroppen, prata om integriteten, prata om de faror som finns och det också som är roligt, liksom precis, gör det gärna med nyfikenhet. Ja, alltså det, om jag vore barn och någon kom med en rynkad panna och började fråga vad du gjorde på nätet idag, så skulle jag inte säga dugg. Men får man fråga, har du träffat några roliga på nätet? Vilka hänger du med? Liksom, med den attityden så får man mer vara med. Precis som man inte går och pratar om, har du några dåliga kompisar i skolan? Utan man pratar om... Jag skulle bara säga, tystnaden är ju förövarens bästa vän. Det är att barnen inte vågar berätta. Och återigen, det handlar hela tiden om att skapa en miljö där det är okej att prata om allt och våga prata om övergrepp också. Även jobbiga saker ska man våga prata om och bryta tystnaden. Ja, och jag vet ju att barn saknar vuxnas närvaro på det sättet, att det finns en efterfrågan. För att det har gjort studier som har visat att barn inte berättar för vuxna för att de vet att de inte vet om det de är ute med, alltså med dem. Så det är väldigt viktigt att som vuxen ta på sig det ansvaret och lära sig veta och trygga sig själv i mötet med barnen. För att det kräver inte mer än någonting annat i uppfostran. Alltså så det, jag lägger det bara på vuxna. Så ett exempel då är alltså att, som det här. Någon tittar på det här, lär sig någonting och sen tar med sig det här i en nyfiken approach. Lite kompetensbaserad. Ja. Försöka upplysa sig själv och kanske upplysa sitt barn om allt det. Återigen som Caroline var inne på också, det roliga som finns där ute, men också... Det hittar de nog själva. Ja. Men kanske till och med kan prata om sin egen, hur de använder nätet, hur det kan vara kul och därmed också skapa en då safe spacet. Ja. Det ska ju vara ett samtal, inte utfrågning. Just det. Jag tänker kompetens förklara barnen, speciellt de äldre barnen, för de är ju experter på nätet och de är experter på sina relationer och det som de är med om och ser och liksom erfar. Så bjud in till samtal, återigen inte predikan utan mer samtal. Sen kan man säga, jag har sett det här webbinariet idag, det väckte tankar hos mig, hur har ni det i ditt umgängeskrets? Hur är det för dig? Liksom, bjud in till samtal. Ja, och jag håller med dig helt och hållet, och ni pratade om närvaro förut och jag gissar att några av er kanske har barn. Jag har själv 3 barn som är precis i den här åldern och det är helt omöjligt att hela tiden sitta bredvid dem och veta vad de gör, och de är hos kompisar och där händer det saker. Så vi behöver ju grunda med ett engagemang och framförallt visa att även om det är någonting obehagligt som händer på nätet så kan du alltid berätta för mig och jag kommer inte att bli arg. Och det här är ju någonting som vi kan träna på i vår vardag, i den vardagliga samtalen med barnen. Men jag skulle säga att barnen behöver ju också ha sin integritet på nätet. Vi kan väl bara föreställa oss vad som skulle hända om någon skulle vilja sitta bredvid oss hela tiden och se vad vi gör i vår telefon. Så man behöver hemliga rum. Men kanske inte just den fysiska, utan mer en tillit och att vi visar att jag finns alltid där och jag kommer att hjälpa dig vad som än händer. Jag kan väl också säga, som jobbat som psykolog länge med sexuellt utsatta barn, att det här som vuxen så möter ju många föräldrar som har fått reda på att deras barn har varit utsatta. Och den första reaktionen blir ofta det här, är det verkligen sant som du sa? Eller också det här, det är det värsta som någonsin kunde hända med ett barn, tror vuxna. Jag kan tala om det är det inte. Det går alldeles utmärkt att få hjälp, bara det kommer fram. Att få hjälp och må bra igen. Så jag menar, är man som förälder nervös för att prata om det här, och det gnager i att man är himla orolig att upptäcka att det faktiskt pågår. Jag skulle vilja råda er att istället bli jätteglad om ni får reda på om någon har försökt groma er och att ni får reda på det. För då kan ni verkligen göra någonting åt och hjälpa er unge så här. Och att det går att må bra igen, det går att hämta sig efteråt. Så ta bort den här liksom katastrofkänslan kring att det värsta som någonsin kunde hända är att mitt barn blir utsatt på nätet. Ja,
Just det, för det finns hjälp att få. Det finns hjälp att få, bara det kommer fram så kan vi göra något åt det här. Jag har varit förvånad själv när jag började jobba med sexuellt utsatta barn att efter några veckor så slutade jag bli upprörd när de ringde och berättade om övergrepp, utan tvärtom vart jag glad. Gud, nu har det kommit fram, avslöjat, skitbra, då kan vi ju hjälpa till. Och vi är inne på de tekniska frågorna. Jag kan ta en till tittarfråga då, och det är, finns det några grupper som befinner sig i riskgrupp egentligen då för att bli utsatta för övergrepp online? Ja, det vet vi en del om faktiskt. Ja, du, vill du säga, Karin? Ja. Ja, säg du, Bengt. Du vet ju också om det här, så ta det du om du vill. Nej, jag bara tänker att det är samma riskgrupper som ser ut som, i alla fall det vi har lyckats få fram hittills, att det är i stort sett samma riskgrupper som är lite överrepresenterade i att bli utsatt för övergrepp överhuvudtaget. Att man på något sätt känner sig annorlunda, tillhör en grupp som inte känner sig att man hör till, att man har mår dåligt eller är utsatt på flera andra sätt. Är man utsatt för andra saker, våld eller andra saker, så ökar det risken. Är man, har man ett funktionshinder, svårt att kommunicera, tillhör man någon slags minoritet vad det gäller läggning eller inom HBTQ-sfären, ser man det. Om man har svårt att identifiera sig, eller man tycker att man inte vill identifiera sig som pojke eller flicka, så ökar risken. Är man utsatt för hedersrelaterat förtryck eller den typen av begränsningar, så ökar risken. Lever man med föräldrar som sviktar väldigt mycket vad det gäller våld och övergrepp eller missbruk, så ökar risken. Och så det är de grupper som far illa generellt som också far mer illa på det här, som är lättare att lura och få tillgång till och förgripa sig på. Så återigen, så är det tillbaka till det vi började med, att det bara förflyttar sig till online, samma risk. Ja, inte bara. Dels förflyttar det sig online, men också skadeverkningen ökar, eftersom det inte bara det att du blir utsatt. Du får också leva med att fler kommer att titta på när du blir utsatt gång på gång på gång på gång igen på nätet. Just det. Det är svårt att ta ner de bilderna när de väl hamnar online. Så är det gör ju någonting med. Vill du komplettera med något, Karin? Ja, nej, men jag håller ju helt med om de här riskgrupperna, men jag vill ju också bara understryka igen att det här kan ju drabba alla typer av barn, och speciellt också de som vet precis med sig hemifrån vad man får och inte får göra. För föräldrarna har sagt att kanske har precis berättat vad man ska göra, och så händer det i alla fall, för att förövarna är så duktiga på att manipulera våra barn. Och då blir ju kanske föräldrarna de sista man berättar för man vill inte ha svikit dem. Så därför återigen att visa om och om igen att om någonting händer på nätet, då finns jag här för dig. Vi är till och med glada att du berättar. Ja, bekräfta modet. Ja. Eftersom du berättar, så ska du verkligen sträcka på dig, klappa dig själv på axeln och ta vara på den här berättelsen. Inte bara orka ställa de här frågorna om och om igen, utan också orka ta vara på det du får höra. Jag tycker det är så bra det du sa, Caroline, om att klappa dig själv på axeln. För är det ett barn som berättar för dig, så har du blivit utvald. Och det är en väldig ära att få det förtroende från ett barn. Så det ska man verkligen ta tillvara på. Då har man gjort rätt. Så var trygga i det. Behöver inte vara någon superman eller liksom ha andra krafter för att bemöta ett barn mer än att vara medmänsklig. Liksom. Just det, du är utvald. Så till och med då, som ni kanske är inne på, försök se till att du får bli utvald om det skulle hända. Så det är det vi pratar om lite grann här. Okej, okay. En ja och nej fråga, tyvärr så är det ganska tuff ja och nej fråga som vi har fått utifrån. Men det blir väldigt kort svar här. Anser ni att man ska kunna bli dömd till livstid för dessa brott? Och dessa, då är det säkert de lite grövre brotten, våldtäktsbrotten som vi pratar om här. Selma? Vilken spännande fråga, Farad. Ja, men det är ju sådär, vad är vitsen? Jag tänker att det viktiga är att en person som utför ett brott och sedan straffas för det kommer ut från sitt straff och inte kommer göra om brottet. Mm. Alltså den här som du var inne på, alltså, hur säkerställer man att en person inte återfaller i brott igen? Och det, jag tycker att det är det som man borde fokusera på. Så här, hur kan vi se till att... Räknas det där som ett ja eller nej? Det var väldigt långt, men jag förstår att det inte är en enkel fråga. Jag kan svara. Ja. Jag tycker nej. Jag kan motivera det med att dels så är återfaller mycket färre i sexualbrott än i andra brott. Och de som återfaller, de behöver egentligen psykiatrisk vård mer än straff. Så nej, inte livstid utan vård. Ja, det är min personlighet. Ja.
Jag tror också närmare nej till livsstraff, men definitivt åtgärder än vad vi har idag. Fler åtgärder än vad vi har idag, ja. Men åtgärder fortfarande. Vi är klara att säga ja eller nej bara, inte en massa ord som vi bajsar. Jag håller ju givetvis med och vill också lägga till att det förebyggande arbetet är ju det allra viktigaste också när det gäller de som sen ska utsätta andra för övergrepp. Att vi både pratar förstås om de som utsätts men också förebygger att någon överhuvudtaget ens utsätter någon annan. Ja, verkligen. Tack så mycket. Och vi kommer nu till att börja med att vilja tacka er som har varit här. Det har varit väldigt intressant. Jag vet att vissa frågor har ju inte ett ja nej svar och jag kanske var lite osnyggt att slänga in den där tunga frågan där i slutet. Vi kommer ta en liten bensträcka nu på 5 minuter. Och under tiden kommer vi rulla ett par videos med koppling till vår utställning. Utställningens syfte är att skapa större opinion kring sexuella övergrepp och att lyfta utsatta barns röster. Berättelserna ni hör är barnens egna berättelser. Och vill ni stötta den här utställningen, då kan ni swisha till numret som kommer att stå i pausbilden som kommer upp alldeles strax. Märk gåvan med rädda små. Pengarna går oavkortat till utställningen. Tack, vi ses snart för del 2. Tack! Det kunde vara en helt vanlig eftermiddag. Lördag kväll som söndag morgon. Man visste aldrig riktigt när det kunde ske. Men jag såg direkt i deras blick när de kom in i mitt rum om det var på gång. Ju äldre jag blev, desto grövre blev det. Och värst är att för mig var det normalt. Hur skulle jag veta att man inte fick göra så här med sina barn? Problemet var inte att jag och pappa inte hade roligt i parken där under dagen. Men vetskapen om vad som skulle hända under nätterna gjorde att jag inte kunde glädjas i hans sällskap. Varför sa jag inget? Varför berättade jag inte för mamma att jag inte ville åka till pappa? Nej, det var ändå min pappa. Jag ville inte såra honom. Böckerna låg på golvet in till sängen. Böckerna med bilder. Bilder jag skapade fantasier av. Jag hade hört sagorna, men var ännu inte gammal nog att läsa själv. Jag visste att det inte skulle dröja länge innan farfar skulle öppna sitt täcke och teckna åt mig att krypa ner hos honom. Min faster tog hand om mig på eftermiddagarna. Mina föräldrar som jobbade långa dagar tog tacksamt emot hjälp från min faster som jobbade deltid under min uppväxt. Strax innan jag skulle fylla 4 år började vi sparka boll på hennes tomt. Det var det roligaste jag visste och jag drömde om att bli en fotbollsspelare. Oavsett hur länge vi spelade sa hon alltid till mig när vi var klara att jag behövde klä av mig och göra mig ren. Hon tog av mig kläderna och satte mig i badkaret varje gång. I efterhand har jag förstått att hon inte tvättade mig som en vanlig förälder gör.
Hej och välkomna tillbaka. Vi har diskuterat online-relaterade sexualbrott mot barn. Och nu kommer vi gå in närmare på själva bemötandet av barn som har blivit utsatta. Hur pratar man som vuxen med ett barn på ett pedagogiskt sätt? Hur pratar man, och vilka varningstecken, vilka varningstecken bör man vara uppmärksam på? Och var kan man vända sig för stöd, både som förälder och utsatt? Detta ska vi bland annat få reda på nu i nästa panel. Vi välkomnar Emma Rask, verksamhetschef på Föreningen Tillsammans, Julia Engström, kurator och sakkunnig inom vård, prevention och bemötande på Stora Syster, och Birgitta Holmberg, verksamhetsansvarig på ATSUB. Varmt välkomna ska ni vara. Tack. Ska vi börja lite med Julia då? Berätta gärna om, ska vi se, det var Stora Syster, jag höll på att säga tillsammans där, men det var ju du. Det är inte det. Ja, Stora Syster är en ideell stödorganisation för alla personer som har blivit utsatta för sexuellt våld eller blir utsatta för sexuellt våld. Och vi hjälper alla över 13 år oavsett könsidentitet. Och vi har ett ganska stort online-arbete med chatt och mejl och kontaktskap på nätet. Men vi har också professionellt stöd så att man kan få samtalsstöd eller traumabehandling hos oss. Sen jobbar vi med prevention och opinionsbildning och så utöver liksom stödverksamheten. Det sa du från 13 år uppåt? Ja, ja, precis. Men det kan vara bra att säga också att vi ger ju stöd till alla som vänder sig till oss. Så är det så att man är liksom 8 och vänder sig till oss, kanske hamnar i chatten eller så, så hjälper vi såklart den personen också. Vad fint, tack. Birgitta? Ja, vi är också en ideell förening och vi startade vår verksamhet 1993, så vi är gamla. Vi har jourtelefon, en för vuxna, föräldrar och en för barn. Och vi vänder oss mest till anhöriga till sexuellt utnyttjade barn, men också till utsatta barn och ungdomar. Det var alltså, tack så jättemycket. Och Emma? Yes, Föreningen Tillsammans är en ideell förening som liksom ni jobbar med sexualbrottsutsatta och personer som har varit med om sexuellt våld. Och vi jobbar med stödverksamhet, kunskapsspridning och opinionsbildning. Tack så jättemycket. Och ni riktar er in främst? Vi riktar oss till personer som identifierar sig som tjejer eller kvinnor. Och vår primära målgrupp är 15-25-åringar. Men liksom Julias verksamhet så tar vi emot alla. Det finns ingen anledning till att neka någon. Men det är dit vi riktar oss. Det är dit ni riktar. Tack så jättemycket. Och välkomna ska ni vara igen. Ja. Vi talade ju tidigare om prevention och vi talade om vad man kan göra som förälder. Men här ska vi tala lite grann mer om själva bemötandet när det väl har skett. Och vad för slags psykiska besvär söker de som söker hjälp hos er för? Vad söker de för, så att säga? Julia. De söker för allt möjligt. Hur man mår efter man har blivit utsatt ser väldigt olika ut. Människor är ju olika, vi reagerar olika. Men om jag ska generalisera lite så skulle jag säga att det ofta är ett liksom generellt dåligt mående. Att man upplever att man mår dåligt eller att man inte mår bra. En del av utsattheten är ju för många att man inte riktigt förstår vad som har hänt eller att man inte förstår varför man känner som man gör eller varför man reagerar som man gör. Så ofta är det här liksom generella dåliga måendet som vi ser först. Sen när vi väl börjar liksom prata med barnen så lägger vi märke till en massa liksom specifika saker så. Som starka känslor av skuld eller skam, suicidtankar. Att man inte orkar med saker, orkar inte gå i skolan eller orkar inte träffa sina kompisar eller så. Men ofta är det här generella dåliga måendet. Så ett generellt dåligt mående som ni initial hjälper till att sätta ord på lite grann? Ja, precis. Och reda ut lite vad man känner och tänker och upplever. För det kan vara ganska svårt när man har blivit utsatt och veta det. Men sen går ni vidare förstås med andra åtgärder, men det är initialt, ja. Mm. Och Birgitta, hur gör man hos er på ATSUB? Hos oss är det ju oftast föräldrar som kommer. Eller morföräldrar, farföräldrar, syskon eller någon släkting. Och
just på att sätta ord på om det känns när ens barn är utsatt för övergrepp och träffa andra i samma situation. Det tycker vi är jätteviktigt, just att man har grupper, man får träffa andra. Vi har lägerverksamhet tillsammans och man får träffa andra föräldrar och barn. Okej, så då är det mycket föräldrarna som kommer? Så barn, det är mycket föräldrarna som kommer och så kommer ju barnen med föräldrarna. Och därför har vi har en lokal i två våningar så att en kan gå ner med barnen och leka och den andra kan tala med föräldrarna under tiden. Och vad kommer föräldrarna för psykiska besvär? Vad har hänt föräldrarna kan man säga? Eller har det hänt föräldrarna någonting? Nej, men det har väl inte hänt föräldrarna, men det är att vara förälder till ett utsatt barn är ju ganska jobbigt att genomgå. För ofta har man ju småbarn och man upptäcker att någonting har hänt. Och man ska gå igenom alla de här socialutredningarna och polisutredningarna och finnas där för sitt barn. Så det är väl där man ofta har frågor. Hur stöttar jag mitt barn bäst och hur gör jag? Och ska vi säga, när det är ett litet barn så tycker vi att föräldrarna mår nästan sämre än barnen. Barnen förstår inte än vad de är utsatta för. Men föräldrarna har den här fruktansvärda ångesten att hur ska det gå för mitt barn? Måste jag lämna ut det till förövaren? Det är mycket sådana frågor vi brottas med. Och sen går vi också med som stödpersoner då till olika myndigheter. Och en väldigt komplicerade frågor som då drabbar föräldrarna som inte har blivit utsatta själva. Ja. Emma? Yes, jag tänker att jag hakar på dig där lite, Julia. Vi möter ju framförallt personer som... Det kanske har tagit, de kanske har hunnit återhämta sig lite. Det är ofta lite senare och inte i ett akut skede. Och vi ser också stor förvirring bland målgruppen ibland. Men allra mer, ännu mer så ser vi en stor ensamhet. Mycket skam och skuld som du säger. Många som känner sig otroligt värdelösa. Och att få hjälp med att sätta ord på de här känslorna som att den här kränkningen har lett till att min självkänsla har påverkats till exempel kan vara väldigt... hjälpsamt, även om såklart effekterna är kvar. Så mycket ensamhet och många delar sorg också av att till exempel hur ska det påverka mina relationer. Mycket sådana frågor håller vi på med och så mår ofta vår målgrupp. Just det, jag hör en gemensam nämnare mycket ovisshet. Folk som kommer till er, hur ska vi ta oss härifrån nu? Mm. Och det hjälper ni till att utreda, eller var är jag ens nu? Hur gör man nu? Men också en gemensamhet hör jag, både att man skapar grupper och att ni visar att det finns fler och visar att man inte är ensam. Mycket. Precis, för det som händer när man då möter andra i en grupp är att man får en väldigt direkt känsla av gemenskap som skiljer sig från om man sitter i sin ensamhet så känner man, okej, men du har också varit med om det här. Det är inte bara jag. Då kan vi dela med det här tillsammans eller då kan vi fundera kring det här tillsammans. Om jag inte är ensam så betyder det att det kanske inte var mitt fel. Det kanske är någonting som har hänt i det strukturella till exempel. Och det upplever vi ofta stärker vår målgrupp väldigt mycket. Just det. Och någonting som jag tänker också på här är att det kommer föräldrar till oss där barnen som vuxna har berättat att de har varit utsatta som barn. Och de här föräldrarna mår väldigt dåligt. Var fanns jag när jag borde ha funnits där för mitt barn? Man har jättesamvetskval och ångest för att man inte har sett någonting, för att man inte har märkt någonting. Och där är också skönt att man träffas i grupp och delar det. Och just det, att man träffas i grupp, ja, återigen. Jag tycker det är väldigt intressant det. Ni är som ett ljus i mörkret man befinner sig i och en vägledare ut ur det. Ja, alltså generellt sett så skulle jag säga att ganska många har en liksom initialt ganska mörk bild av hur livet kommer bli. Och det hör ju samman med liksom hela synen på sexuellt våld, att ha blivit utsatt, att man skulle vara förstörd eller så. Att man är väldigt rädd för det, att kommer hela mitt liv vara dåligt nu? Och så är det ju inte. Och det kan också vara väldigt skönt att se i andra, för man kanske befinner sig på olika platser. Vissa har kommit lite längre i bearbetningen och då kan man också se att men gud, den här personen mår inte så dåligt längre. Att det liksom finns ett hopp i det. Att det verkligen går att må bra igen. För så är det. Vi ser ju det hela tiden. Vi träffar massor av barn som har blivit utsatta för fruktansvärda saker. Och som sen återhämtar sig igen. Och man kan liksom inte ta bort det som har hänt, men man kan absolut lära sig att leva med det. Och man kan också lära sig att liksom leva gott med det. Så det tänker jag också är viktigt i det här liksom, mötet med andra. Att man får lite hopp
om att livet faktiskt kan fortsätta. Man får hopp om att livet kan fortsätta. Och om man tittar på de här varningstecknen då, om barnet inte riktigt har berättat än, finns det några varningstecken som vuxna, då främst föräldrar kanske, kan titta efter? Vad skulle du säga, Birgitta? Jag tycker nog att varningstecknen är väldigt, väldigt olika och det kan bero på så himla mycket. Men det som jag brukar säga åt skolpersonal är att kolla lite efter om det sitter någon tjej eller kille utanför skolsysters dörr varje morgon och söker en huvudvärkstablett eller mår dåligt. Fråga det barnet, för det är någonting det bär på. Så det kan jag ge tips till skolpersonal. Mm. Jag håller med. Jag tänker också saker som kanske är lite diffusa, så, men till exempel koncentrationsproblem ser vi jätteofta. Att man helt enkelt tidigare har kunnat koncentrera sig men nu inte kan det. Så det tänker jag är en sån som varningssignal, kanske inte nödvändigtvis om att barnet har blivit utsatt för sexuellt våld, men att någonting är fel. Snabba liksom, förändringar i humör eller beteende. Där barnet går från att vara liksom tillfreds eller lugnt eller verka må bra till att må väldigt dåligt eller inte vilja vara i skolan längre eller inte vilja träffa sina kompisar. Där det blir liksom ett snabbt skifte. Så. Att inte kunna sova till exempel är också en varningssignal. Att man inte kommer till ro. Att man är mycket uppe i varv eller har liksom stark ångest. Så. Barn visar ju liksom att de mår dåligt på en massa olika sätt. Men känner man sitt barn så känner man ofta att någonting är fel. Och då behöver man ju liksom vara där och undersöka vad det kan bero på. Tänker jag. Alltså uppmärksamma plötsliga förändringar. Uppmärksamma om någon söker hjälp på annat sätt lite grann. Skolsyster pratar vi om med skolpersonalen. Vad tänker du, Emma? Finns det någonting här som man kan tillägga? Främst 15 plus kanske. Ja. Nej, men det är väl egentligen samma sak där. Jag tänker oavsett vilken ålder vi har, märker ens omgivning att en beteendeförändring sker, då har ju det ofta en orsak. Och den orsaken, precis som du säger, är viktigt att utreda och undersöka med nyfikenhet och omsorg. Just det, för nu är vi lite inne på huvudet också. Ja, nyfikenhet och omsorg, för det är liksom lite följdfrågan. Hur gör jag det här på ett bra sätt? Nyfikenhet, omsorg. Kan ni ge ett lite konkret exempel? Säg att mitt barn som är 13. Jag känner att det har hänt någonting här. Plötslig förändring. Är det puberteten? Är det, vad gör jag? Hur gör man? Ja, hur gör man? Jag tänker att man måste börja liksom på det lite större planet och tänka så här. Vad kan jag göra för att underlätta för mitt barn att prata med mig? Och det handlar ju om tillit, att man skapar tillit i sina relationer. Det såg det ju för föräldrar, men såg det ju också för skolpersonal, för ungdomsmottagningar, BUP, alltså alla institutioner eller liksom, ställen som möter barn. Behöver man ju tänka utifrån tillit. Det kan man ju tänka sig själv, att om jag har en väldigt svår erfarenhet som jag har ett behov av att berätta för någon, så gör jag ju det till en person som jag litar på. En person som jag tänker, den här personen kommer lyssna på mig, den kommer tro på mig, den kommer lita på liksom vad jag säger, och jag kan lita på att den kommer hjälpa mig så gott den kan. Det tänker jag att man behöver ha med sig hela tiden. Både som förälder och när man jobbar med barn. Att det handlar om att skapa en miljö som faktiskt tillåter barn att prata om svåra saker. Vi kan liksom inte förvänta oss att barn ska berätta för oss om sina svåraste erfarenheter om vi inte skapar ett band som liksom tillåter det. Så jag tror att man måste tänka liksom stort kring, om man är förälder, kring sitt barn. Och liksom verkligen skapa den här tilliten att du kan berätta för mig. Så. Hur gör man det? Som du sa, det är inte enkelt, det är något man måste ha med sig. Jag tänker att det är en process såklart. Ja. Men det som vi möter väldigt mycket bland barn som inte har berättat för sina föräldrar eller som tycker att det känns jobbigt att berätta för sina föräldrar, så är det ofta att de inte har den typen av relation. Att barnen känner att så här, men mina föräldrar vill inte veta något om mig eller de frågar inte om mig, de vet inte vad mina kompisar heter. Det handlar om att visa intresse för barnets liv och inte bara vara intresserad av barnet när någonting är dåligt eller när någonting inte fungerar. För det upplever också barn mycket. Att enda gången mina föräldrar engagerar sig i mig är när jag gör fel eller när någonting händer.
Och det skapar ju inte tillit. Utan där behöver man ju liksom engagera sig till ett barn. Veta vad barnets kompisar heter. Veta vilka sociala medier de hänger på som ni pratade om tidigare. Spela samma spel som de gör sitt bredvid när de tittar på sina filmer. Det är ju liksom ett större arbete, men det är ett otroligt viktigt arbete. Både som förälder och när man jobbar med barn. Just det. Kontinuerligt engagemang och nyfikenhet. Och våga ställa frågan. För jag tror att ofta är det så att vi vågar inte ställa en direkt fråga. Och barnen behöver ju ofta våga en direkt fråga, känner jag. Våga ställa en direkt fråga. Ja. Kan du ett exempel på en fråga som vi kanske drar oss för, men vi borde ha ställt oftare? Har någon rört din kropp på ett sätt som du inte tycker om? Att våga vi kan säga åt barnet, gå inte ut på vägen för det kan komma en bil som, och du kan dö. Men vi kan inte fråga om någon har rört din kropp. Alltså det är vårt vuxna tabu som ställer hinder i vägen att prata öppet med barnen. Absolut, jag tänker att jag vill gärna sammanföra det ni säger nu. Och det handlar ju dels om närvaro. Jag tänker precis som du säger så handlar det om att våga fråga de svåra frågorna likväl som att fråga de positiva frågorna. Och fråga, men vad tycker du om att göra? Tycker du om när jag ger dig en kram? Att hjälpa ungdomen eller barnet att också hitta det positiva. Vad är liksom mitt ja? Vad tycker jag om? För då blir det också lättare sen att prata om. Men det var någonting som kändes fel där. För hur vet vi vad som känns fel om vi inte också har fått prata om vad som känns skönt eller bra eller härligt? Och att det är liksom en total närvaro som vi måste ha där. Den måste finnas på alla plan och genomsyra vår relation. Liksom. Och sen tänker jag också på att barn många gånger också är rädda att göra illa föräldrarna. Och barn är rädd att berätta för att mamma blir ledsen och börjar gråta. Det får vi också tänka på. Just det, barn är rädda att göra illa. Men generellt sett, att är man närvarande, är man nyfiken, är man engagerad, så skapas ett safe space. Och ett safe space kan sådana här tuffa frågor ställas och besvaras av ett barn. Men som du säger, att någon måste ju kunna stå där och ta emot och förvalta det. Och om jag reagerar som förälder eller annan anhörig med en stor chock, då kommer också barnet ta ansvar över det. Så att det är också viktigt att faktiskt våga vara lite trygg i sig själv och säga okej, men jag hör dig. Hur går vi vidare nu? Istället för att reagera med att börja gråta eller vara jätteledsen. Och det är ju svårt, det är jättesvårt. Men det kan vara någonting som är bra att ha i bakhuvudet. Att vi har ett emotionellt space och vem är det som ska få plats i det spacet just nu? Ett emotionellt space, ja. Vackert uttryckt, ja men verkligen. Så ett konstruktivt samtal kräver då ett visst del av trygghet, men också ett space då som man kan utgå ifrån. Och i många fall så har ju den utsatta och förövaren en etablerad relation, där vi har hört talas om att det är det vanligaste. Och vad det för konsekvenser skulle ni säga för måendet, men också återhämtningen i sig? Den vill börja med den. Den är tuff. Den är tuff och det beror på omgivningen skulle jag säga. Det beror absolut på hur hela släkten, hela familjen tar det här. Tar man parti för förövaren? Lämnar man förövaren? Lämnar man umgänge med förövaren och inte umgås med förövaren? Alltså det beror precis på hur hela familjen agerar, skulle jag säga. Absolut. Jag tänker också att det är ju i alla fall när ett barn blir utsatt av en person som den känner eller har en relation till eller älskar, så skapar det ju en jättestor tillitsförlust såklart. För barnet har haft tillit till någon och sen har den tilliten blivit liksom skadad. Och att det väldigt ofta spiller över i liksom övriga livet. Jag hade en stödsökande en gång som beskrev det så himla bra, tycker jag. Hon blev utsatt i en relation och sa att var ett barn. Och sa att om den här personen som säger att den älskar mig och som jag litar på kan göra mig så här illa, då kan vem som helst göra det. Att då, det är så spelreglerna för hur människor ska bete sig blir liksom ur spel, eller hamnar ur spel. Och det kan ta lite tid att få tillbaka den tilliten till människor eller till världen eller liksom till mänskligheten. Och det kan man också behöva lite hjälp med. Men det är en sån jättevanlig konsekvens som vi ser.
just när det kommer till liksom, när det finns en relation till den som har gjort en illa. Så. Just det, spelreglerna sätts i spel. Mm. Förövaren den jag skulle ha gått till annars. Mm. För att fått hjälp. Ja, det är svåra frågor, jag hör det. Vad skulle du tillägga, Emma? Nej, men jag håller verkligen med. Alltså, det är en djup tillitskränkning och det är klart att det får konsekvenser. Ja. Birgitta? Nej, jag sitter och tänker på att det allra värsta är ju det här att vara förälder. För jag jobbar ju ofta från föräldrarnas perspektiv. Och det allra svåraste är det här när man är förälder till en förövare. Barn gör övergrepp på andra barn. Och när man är förälder till ett barn som har utsatt ett annat barn. Då blir det ju en total kaos. Vad händer då? Då får man ju välja nästan, man får nästan åt välja barn för att ändå vända ryggen åt det barnet som har utsatt det andra. Eller, alltså det är jättesvårt. Men nu är vi inne lite grann på just det här med hur tar man sig an ett sånt här trauma? Och vad gör ni i era respektive organisationer? Och hur gör ni först då på Stora Syster? Stora Syster? Tillsammans, förlåt. Sitter där. Ja, förlåt. Tillsammans. I det allra första skedet så handlar det ju om att visa att vi tar emot dig. Vi står här som en trygg punkt. Och många av dem vi träffar har ju ett fint bemötande utanför organisationen också. Det är inte så att varenda ungdom har ett dåligt bemötande. Och det är också väldigt viktigt att komma ihåg det. Det finns jättemånga fina personer ute i världen. Men man kanske också känner att man behöver prata om det här med någon annan. Och då handlar det ju för oss om att visa att men vi hör dig. Det är jättebra att du har kontaktat dig. Det är liksom det, kontaktat oss. Det är det allra första vi gör. Uppmuntra till initial kontakt och eventuellt fortsatt kontakt. Uppmuntra den initiala kontakten. Okej, och modigt liksom. Okej, ja. Att de vågar komma. Ja, men stärka det. Det är inte så lätt att räcka ut en hand till en främling. Det är fantastiskt. Jag blir imponerad av alla personer som hela tiden sträcker ut en hand till personer de inte vet. Det är inte lätt och det är underbart att vi finns här allihopa, men också att våra stödsökande faktiskt är så modiga. Och det är viktigt att komma ihåg det, tycker jag. Just det. Det var Julie lite inne på förut att oftast är man ju den person eller den som älskar mig. Om jag inte ens kan gå till den, hur ska jag gå till en annan? Och Bengt var inne på det förut att det är fantastiskt att man vågar. Det är ju, vi ska vara jätteglada när de väl gör det. Mm. Men hur gör ni på Stora Syster? Samma, såklart. Ja. Initialt. Sen beror det ju lite på om de är i vår professionella verksamhet där vi träffar dem i samtal. Eller om vi träffar dem i chatten till exempel. Där jobbar man ju på lite olika sätt såklart. Men om man ska generalisera lite så tänker jag att det är viktigt att förstå att man måste ha ett helhetsperspektiv när det kommer till barn. Man behöver se till att de får den stöd och hjälp som de behöver. Men man behöver också se till att de orkar med sitt liv. Att de orkar gå i skolan och gör de inte det så behöver man anpassa det. Så det finns liksom massa saker man kan göra runt ett barn för att trygga upp, för att göra liksom bearbetningsprocessen mindre jobbig. Det är väldigt ansträngande att bearbeta ett övergrepp för de allra flesta av oss. Så det tar mycket tid, det sätter mycket energi och där kan man ju liksom underlätta på en massa sätt. Se till att barnet är runt människor som man känner sig trygg med, där den får slappna av. Att man också har en förståelse för att barn, man brukar säga till exempel att barn sörjer randigt. Det fungerar likadant i bearbetning. Det går upp och ner helt enkelt. Vissa dagar kanske det känns jättesvårt, omöjligt. Medan andra dagar känns det bättre och lättare. Och då kanske man inte vill prata om övergreppet. Då kanske man bara vill leka eller vara med sina kompisar eller springa eller göra andra saker. Och att man inte blir så orolig för det. För så fungerar det. Så fungerar det för vuxna också. Det blir ännu tydligare för barn det här liksom, att det går väldigt mycket upp och ner. Helt enkelt. Men att man har ett helhetsperspektiv. Att man försöker tänka hur kan jag trygga upp runt barnet på olika sätt. Tänker jag är viktigt. Trygga upp runt barnet. Och har ni några speciella resurser? I era respektive organisationer har ni... Är det psykologer, beteendevetare som möter upp barnen eller terapeuter? Hur? Vi har både kuratorer och terapeuter och psykologer. I vår chatt så är det ju ett medmänskligt stöd man får. Så där försöker vi få dem att berätta för någon i sin närhet eller berätta för en professionell i sin närhet. Skolkurator till exempel eller kontakt på BUP eller så. Men i vår verksamhet så träffar de en kurator eller en psykolog eller en terapeut.
Och då försöker man ju hjälpa på de sätt man kan såklart i samtal, men också i de fall det behövs lite beroende på ålder, kontakt med föräldrar och så. Hur gör ni, Birgitta? Ja, vi har bara stödpersoner, vi har ingen kurator och sånt, utan vi hänvisar till psykologer. Ni har personligen hänvisat till psykologer. Mm. Hur gör ni hos er? Vi har också bara medmänskligt stöd och hänvisar såklart också ofta till stora syster till exempel. Okej. Vi ska faktiskt göra så här. Vi ska ta in en tittarfråga om jag får. Absolut. Och hur bemöter man de barn som inte vill eller kan då prata om vad de har varit med om? Jag kan börja med Birgitta, ni möter både barn och vuxna då, eller föräldrarna. Ja. Och jag har ofta träffat barn som vill berätta men inte kan berätta. Jag har ett litet knep där. För att har det varit fråga om lite äldre barn som vill berätta och titta på mig. Och då börjar de titta ännu djupt i mina ögon för att det är så läskigt att berätta. Och då brukar jag säga till den här ungdomen att du kan ta den här burken. Ta den här burken och så berättar du åt burken. Då behöver hon ju inte se på mig, utan då ser hon på det här. Och vill du att jag ska ställa frågor så lämna locket öppet. Och vill du att jag inte ska fråga någonting, skruva på locket. Och då går det otroligt bra att berätta när hon inte behöver möta min blick, utan hon ser på den här och berättar. Och skruvar hon på locket och sätter bort burken, då vet jag att jag ska inte fråga någonting. Utan då var det bra så. Vilken teknik, ja. Ja. Och vi i den tidigare panelen diskuterade lite grann vikten och frågan om myndigheter och vuxnas ansvar. Men ni som frivilliga organisationer, vad är ert ansvar, eller hur stor tyngd har det ni gör? Vi börjar med dig, Emma. Men stor tyngd tycker jag såklart. Jag tänker dels att vi fyller en jätteviktig funktion i samhället, att man kan komma som anonym. Det kan man ju aldrig göra till skola eller socialtjänst. Nu jobbar inte vi så, men jag vet ju att ni på stora syster jobbar så till exempel. Jag tänker att vi har en helt annan möjlighet att lyssna in målgruppen, för att vi inte har så himla mycket regelverk och reglement till exempel, vilket gör att vi kan skapa en brygga i vissa fall, i varje fall. Och att medmänskligt stöd behövs i samhället på en mycket, mycket högre nivå än vad vi kanske vågar se idag. Professionellt stöd är jätteviktigt, myndighetsstöd är jätteviktigt, men det medmänskliga stödet som är väldigt kravlöst och där den stödsökande har full makt över sin situation inom de ramarna vi erbjuder, det är väldigt betydelsefullt för återhämtning, skulle jag säga. Medmänskligheten där, okej. Mm. Ja. Jag vill bara fylla i det du sa. Men jag vill också lyfta att det är också så att det är ojämnt i Sverige. Alltså både medmänskligt stöd, men också framförallt professionellt stöd är väldigt svårt att få. Och ju yngre man är det, så svårare är det. Alltså ju mindre barnet är det, så svårare är det. Så att den ideella världen jobbar mycket på nätet till exempel, gör ju att barn som befinner sig på små orter eller ute på landet, på landsbygden, som inte har kanske möjlighet till massa olika sätt att få stöd och hjälp, också får det. Och det tänker jag är jätteviktigt. Det ska inte vara ett lotteri beroende på var man befinner sig i Sverige, om man ska få hjälp eller inte. Så där gör ju liksom ideella verksamheter allt jobb egentligen. Så jätteviktigt. Så utjämnar ni oddsen lite grann då också för det här lotteriet? Är ni där ni behövs eller där myndigheten inte kan ta vid? Är det lite så också? Jag tänker att vi kanske kan vara en brygga där åtminstone. Mm. Att vi kan ta det här initiala, vara det här initiala stödet, det medmänskliga stödet, som vi ju vet är väldigt viktigt för att ens söka professionellt stöd. Det är ofta ett steg liksom till att få mer hjälp om man känner ett behov av det. Så att jag tänker att vi kan vara en brygga, hjälpa till också att hitta stöd. För det är också något som vi gör jättemycket i vår chatt till exempel. Att faktiskt leta upp. Vem kan jag kontakta? Vem kan jag berätta för? Vad kommer den göra? Vart kommer jag hamna då? Och så vidare. Så att jag tänker att vi underlättar i liksom, kontakten.
eventuella myndigheter eller skola eller så. Okej, så ett stöd både med en peer på sätt och vis, men också då vidare. Och hur gör ni då med dem som inte kan eller vill berätta? Vad är ett mottagande där på en sån slags organisation som Tillsammans till exempel? Ja, vi möter ju personer som väldigt aktivt har sökt sig till oss. Hos oss kan man inte vara anonym till exempel. Det betyder ju att de flesta faktiskt verkligen vill berätta och verkligen vill få hjälp och stöd. Så att jag är nog inte helt rätt person att fråga, nej, helt enkelt. Ja, och ser så med, okej, där är man aktiv. Och hur ser det ut hos er? Vi träffar ju väldigt många anonymt i och med, ja, att vi har den här chatten då, där man kan vara anonym. Så att där har de ju möjlighet att faktiskt berätta utan att det blir en massa konsekvenser. Och för många så är det viktigt som ett första steg att faktiskt få säga det utan att det händer en massa saker. För det är också väldigt läskigt när man är liten, blir utsatt och ska berätta, och så helt plötsligt så är det polis och det är socialtjänst och det är mamma är ledsen och pappa är ledsen, och det blir jättemycket konsekvenser. Och att få öva på att säga det till någon där det inte händer någonting, det enda som händer är att man får ett empatiskt bemötande tillbaka. Det är väldigt hjälpsamt för många att faktiskt komma till liksom det här stadiet där man faktiskt känner att jag vill berätta, det hjälper mig att berätta. Det är inte alla som känner det direkt. Och då kan det vara skönt att bara få testa. Så här, om jag säger det, den här chatten, hur känns det för mig? Hur blev det för mig då? Kändes det lättare? Ja, men det var en liten lättnad. Okej, okay, då kanske det är värt att berätta ändå. Mm. Jag tänker också, nu följer jag har också varit volontär på Stora Syster för flera år sedan. Så jag tänker också att det finns en funktion i att man får berätta lite stegvis. Man kan alltså berätta en sak först och sen ta ett steg tillbaka och sen återkomma och berätta lite mer. Att det går också att bolla på ett annat sätt utan att konsekvensmaskinen liksom drar igång. Just det, för konsekvensmaskinen kan vara lite läskig och det är där ni fyller en funktion. Jag tänkte ta en till tittarfråga om jag får. Mm. Varsågod. Vi ska se nu, för en del har vi ju pratat om här, ska vi se. Ja. De här två frågorna hör ihop. Jag kan ta båda så får vi se vilken ni vill besvara. Finns det något man ska undvika att säga eller göra? Och så har vi fått nästa fråga som också är, om man frågar barnet och barnet blir defensivt aggressivt, hur ska man göra då? Men ni kan välja vilken fråga ni vill ta. Är det någonting man ska, finns det några don'ts här? Ett barn kommer till oss, eller en vuxen kommer till oss kanske som har barn som är utsatta. Vad hade du sagt till den personen? Om barnet inte vill prata, då måste man ju vänta ut barnet. Man ska inte, ska vi säga, kräva att barnet pratar, utan man måste vänta ut barnet. Och kanske, det beror på hur gammal barnet är också. För ett litet barn har ju jättesvårt att berätta överhuvudtaget och kanske inte heller förstår att det är utsatt för ett övergrepp. Utan det kan hända att det är föräldrarna då som har märkt det och sett och så här. Jag tycker att man ska försöka söka en barnpsykolog. Ja, professionell hjälp i så fall. Professionell hjälp. Om barnet blir för defensivt till exempel. Och om, ja, vad säger ni andra om det? Om det blir för defensivt eller aggressivt barnet när man frågar? Jag tänker att det är ett tecken på att man känner sig pressad. Och då behöver man backa. Den zebra-metoden lite grann kanske? Ja, jag tänker att så här, barn är människor och det är obehagligt när någon ställer en fråga som gör ont i oss. Vi kanske inte alls är beredda att berätta, vi kanske inte alls har förberett oss. Det här kanske kommer liksom som en blixt från klar himmel, den här frågan, och så knyter det an till någonting som är väldigt smärtsamt hos oss. Och reagerar barnet väldigt starkt, då tänker jag att det betyder att man behöver backa och barnet behöver mer tid. Jag tror inte man ska vara rädd för tid generellt sett, att ge barnet tid och utrymme. Den har också rätt att välja själv när den vill berätta, även om det är ett barn. Man får liksom inte, men precis som du sa, man kan inte kräva att någon ska berätta någonting för en någonsin. Det gäller också barn. Det som jag tänker, om barnet blir aggressivt så är det ju mycket troligt att föräldrarna skrämt barnet. Mm. Att om du berättar någonting så dör din hund eller det händer någonting med mamma. Det ofta skräms ju förövaren. Och det kan ju vara då barnet blir aggressivt. Jag tänker också att när vi ser någonting eller när vi får höra någonting så blir det ofta väldigt akut för oss som mottagare. Men det här barnet eller ungdomen
kanske har levt genom sin verklighet i 10 år sedan övergreppet faktiskt hände. Så det kanske inte är så akut för barnet att det faktiskt också finns tid att hämta andan för både oss och för den här ungdomen eller barnet. Att ibland måste vi också våga ta saker lite med ro, att tid finns och så länge vi visar att vi är där så kan vi också andas tillsammans på ett annat sätt. Andas tillsammans på något sätt och tid finns. Ja. Bra. Och vi talade också om, ska vi se, det var en specifik fråga som nämndes förut. Det var det här med varningstecken, hur man pratar pedagogiskt med barn. Och då pratade ni om det. Och Emma, unga vuxna och tonåringar som du främst har. Mm. Det kanske skiljer lite grann. De kommer till dig när de är mer, när de aktivt söker hjälp. De har redan bestämt sig för att det är rätt. Vad händer där? Berätta gärna. Hur går det till när man kommer till er? De flesta skriver ett DM på Instagram. Eller eventuellt ett mail beroende lite på vem man är. Vem läser det om jag får fråga? Det gör alla vi i verksamheten beroende på vem som är ansvarig just precis då. Mm. Och då tar vi emot det här. Och är det ett DM så är det ofta väldigt, väldigt kort. Det är inte liksom en lång berättelse man får, utan det kan vara en kort mening. Ibland så är det en direkt fråga. Hej, det här har hänt. Jag behöver hjälp. Vad gör jag nu? Och ibland så är det, hej, jag mår dåligt. Eller ibland är det, hej, jag vill ha en psykolog. Det är väldigt liksom varierat. Det är otroligt brett. Men då tar vi emot det här och vi brukar ofta se till att liksom, bekräfta det personen säger såklart, men också ställa någon typ av följdfråga beroende på vad den har sagt. Typ, vill du berätta mer? Eller om personen är mer direkt med, jag vill ha hjälp. Vi erbjuder det här. Är det någonting du skulle vilja testa? Och så. Men hela tiden försöka förhålla oss till vad personen faktiskt säger och inte gå händelserna i förväg. Inte anta mer än vad som faktiskt står. Vad intressant, för jag kan tänka mig att många drar sig på grund av det, man vet inte var det hamnar det här och så, men där får man nog förklaring att det kan återigen att här får man lite utrymme. Den som, ja, det är väl det vi hoppas på, ja, att man ska känna i varje fall. Just det, och att det inte behöver vara så himla akut bemött direkt också. Det var väldigt intressant det. Så, och hur gör ni? Och se när det kommer någon. Vad är det första som händer där? Och det är mammor som kommer. Det är mammor som kommer. Det mest, det är barn också. Men vi pratar ju i telefonen och hör vad som har hänt. Och så ber vi att man kommer in till vårt kontor och sätter sig ner och pratar. Vad händer sen? Man kommer till kontor. Sen går man igenom var man är i processen och vilken hjälp man söker. Vad behöver man hjälp med? Behöver man hjälp med stödperson till socialtjänsten? Behöver man hjälp med en polisutredning? Eller behöver man eventuellt en advokat? Och vi kan ju till exempel säga att förrän du anmäler så vill du träffa en advokat så kan vi gå med dig och så kan man sitta och prata med advokaten att det här händer i och med anmälan. Så att man får reda på det, att man vet liksom vad som händer framöver om man gör en anmälan. Det tycker jag också är viktigt. Sen har vi ju sådana akuta tjejer som också skriver till oss. Det här med att skriva känner jag igen. Skriver ett sms eller ett mejl kort. Mm. Och där har jag reagerat på att ofta är det, ofta skriver de ungefär att men ni gör väl ingenting. Lite så aggressivt och lite känner jag att det kan vara. Det har hänt mig men ni gör väl ingenting. Och då svarar vi jättesnabbt att vi finns här. Kan vi ringa eller så. Jag hör som att jag hör gemensamt här att väldigt mycket utrymme. Väldigt, nu använder ordet lättsamt, men det är inte lättsamt egentligen, men man möter upp dem medmänskligt till en början. Man lämnar utrymme för folk att berätta berättelser och att dra igång ett maskineri. Jag måste bara lägga till en viktig sak, och det är ju att också ge kunskap.
som ett viktigt nyckelord. Vi använder det väldigt mycket, att ge liksom en psykoedukation. Vad är det som händer när man är med om ett trauma? Vad liksom kan hända med din kropp? Och vad är sexuellt våld egentligen? Hur går en polisanmälan till? Det kan vara alla möjliga områden, men kunskap är jätteviktigt för att få förståelse för vad som har hänt. Och utan förståelse för vad som har hänt än, då är det också svårt att gå vidare, för då hamnar man i det här vakuumet av att av förvirring och skam och skuld, och man blir kontextlös på något vis. Okej, så ni är en slags kontext då och fyller med kunskap också så att personen förstår vad som hänt. Psykoedukation. Psykoedukation. Ja. Jättestort tack. Och jag är helt övertygad, jag har fått en massa info, jag är helt övertygad om att folk där hemma också har fått info. Tack så jättemycket för allt ni har berättat. Otroligt intressant, och jag tror att det hjälper många att förstå att man kan söka hjälp och känna sig bekväm i det också. Att det inte blir så stort direkt, utan man får berätta sin historia först och främst och bli lyssnad på ett respektfullt sätt. Det är det jag hör väldigt mycket. Tack! Vi ska nu lyssna på en videohälsning från Elaine Ekesvärd. Hon är ju grundare av tre ska bli noll. Så det ska bli väldigt, väldigt spännande att lyssna på. Hej, jag heter Elaine Ekesvärd. Jag är retoriker och överlevare av sexuella övergrepp i barndomen. I den här nya digitala världen som vi presenterar för våra barn rätt tidigt, så finns det saker som jag tycker att vi vuxna borde tänka på. Vi lär våra barn att säga stopp min kropp, vi lär dem att säga hej och tack och nej och så vidare. Men vi är inte lika förberedda på att lära dem vad man behöver tänka på när det finns saker att möta på nätet. Vi tycker att det kanske är lite tidigt att prata om nättroll och nätpedofiler, men problemet är ju att nätpedofiler tycker aldrig det är för tidigt att göra sig påminda på nätet inför barn. Därför skulle det vara så viktigt att vi som föräldrar vågar sätta namn på de fenomen som finns och vad man absolut under inga omständigheter aldrig ska göra. Nämligen att skicka bilder på sig själv i privata situationer. Man underlättar enormt som förälder om man ser till att ens barn inte har sociala medier. Alltså Facebook, Instagram, Twitter och TikTok och så vidare. De har åldersgränser för att, av en anledning. Och därför tycker jag att vi som föräldrar ska respektera de gränserna och förstå det. Att min 7-åring kanske inte ska ha Facebook. För det kan dyka upp vad som helst där. Det är väldigt viktigt att man, när ett barn har blivit utsatt av någonting på nätet eller IRL, att man aldrig ställer reflexmässiga frågan, är det sant? Är du säker? Utan då sätter man barnet i en tveksam situation, utan det är väldigt viktigt att man faktiskt säger, vad bra att du berättar. Du är så stark. Orkar du berätta mer? Vad var det som hände? Och att man får barnet att förstå att du har inte gjort någonting fel. Så för varje förälder som ger sin telefon till barnet, eller till varje vuxen som ger en skärm till sitt barn, så tycker jag också att man ska ge ett sorts survival kit på nätet. Identifiera vad som kan hända. Nätbrott mot barn har ökat enormt mycket. Och barn säger oftast inte till, för att de har inte fått presenterat för sig innan de fick telefonen att det som kan dyka upp i telefonen kan vara fel och kan vara brottsligt. Så de vet inte vad som händer. Vi berättar för barn att det är fel att slåss. Borde vi inte berätta för barn om de sexuella brott som sker över nätet och IRL också är fel? Våga prata med barn om det de kan drabbas av, och våga framförallt att lyssna på barn som vågar berätta. Tack för att du är med i kampen för utsatta barn. Tack Elaine. Och idag så har vi fått ta del av kunskap och tips om både sexuellt våld online och hur man ska bemöta och ge stöd till de som har blivit utsatta. Vi hoppas att informationen kommer vara till nytta för er och att ni får mycket bättre koll på hur utbrett problemet är. Samt vad ni och andra kan göra för att bättre trygga barn i er omgivning.
Så lite sammanfattningsvis då, vart vänder man sig om man misstänker att ett barn blir utsatt? Så man kan först och främst vända sig till socialtjänst och polisen för att anmäla vad som har hänt. Man kan också vända sig till hjälporganisationerna som bland annat har varit här då, med stödtjänster som har stödtjänster för hjälp och för att få vägledning om man känner sig osäker. Vi länkar såklart till stödorganisationerna på vågase.info, vagase.info, som man då kan ta kontakt med. Och när du pratar med ett barn som du misstänker eller vet har blivit utsatt, så börja med att beröm och uppmuntra till berättande. Tro på barnet och prata på ett sätt som förflyttar skammen och skulden från barnet. Det är aldrig barnets fel. Och våga se. Tveka aldrig på att försöka ta reda på mer ifall du misstänker att ett barn far illa. Det skulle kunna vara det som avgör om ett barn kan bli räddas, eller hur barn kan räddas och hur barnet kan må. Vi vill tacka alla som har ställt upp i detta webbinarium som har gjort, och de har gjort det helt gratis. Vilket har gjort att det har varit möjligt för oss att ha det här webbinariet och erbjuda denna kunskap till er helt kostnadsfritt. Med det vill vi önska er en fortsatt trevlig helg, och vill ni kontakta oss så finns som sagt alla kontaktuppgifter på vagase.info. Tack så mycket.